För mycket snack, tycker jag. Vi kör. Ja, vi kör. Ska du köra? Nyckeln! Det är väldigt skillnad på bilarna. Ja. Det är en enorm skillnad i körning på de här två bilarna. Stoppa ner! Håll i honom! Håll honom borta! De blir väldigt upprörda om jag försöker stänga den här luckan nu. 900 kilo, 1000 kilo, så att den här är bättre som dragbil, så vitt jag vet. Vad tittar du på mig för? Du ville säga något om däcken? Ja, hur soppigt tycker du att interiören känns? Helt jävla hopplös. Hur känns det att Polestar byggs i Kina? Jävla fan att de inte ska kunna... Alltså, kör! Den är bättre accelerationen. Bättre acceleration är det definitivt. Välkomna till ytterligare ett Förnuft och känsla. Fantastiskt program. Bataljernas batalj. Tesla mot Världens Polestar. mest sålda elbil. Ja. Och sen så svenska, kinesiska den upptäckaren. svenskaste elbilen som finns. Ja, så är det. Ja, faktiskt. Även fast den är halvkines, eller? Ja, den är ägd av kinesiskt företag. Ja, så, men de har huvudkontoret i Sverige. Det sitter trevliga svenska människor på Absolut. huvudkontoret. Den byggs i Vi Kina. säger att den är svensk. Den här kommer byggas i USA, Kina och Tyskland, den här bilen. Och den här då? Tyskland. Bara i Kina. Bara Kina? Än så länge i alla fall, okej. vad jag vet. Nu blir det en liten batalj mellan Polestar med ett performance-tillägg mot Tesla utan performance-tillägg. Just det. Varför? Därför att de här har ungefär lika mycket hästkrafter, Ja. så att det blir jämnt på så sätt. Samtidigt om du vill samma pengar, då skulle du kunna få den här med performance och då är den här mycket, mycket snabbare. Ja, då är den snabbare. Yeah. Men hästkraft mot hästkraft, Yes. det påvisar ju då hur bra chassi och sådana saker är. exakt. På ett annorlunda sätt. Yeah. Ja. För mycket snack, tycker jag. Vi kör. Ja, vi kör, vi slutar Som vanligt. snacka. Vi börjar med den där. På vår hemmabana. Ösvering. Fantastiskt. Va? Vi Helt kör. bra. Ja, nu kör vi. Ska du köra? Andan lite grann. Den går att provocera lite grann, men alltså den är väldigt, väldigt snäll att köra. Ja, men det är den Jag faktiskt. tror det är den snällaste bilen vi har kört här. Ja, det är det. Och det betyder... Och en den bil- där, en du bil ska som inte är köra på snäll. den här curbsen. Har du... Nej, jag körde inte på curbsen. Nej. Nej. Det var Herregud, inte det curbsen. flyger betongdelar när du är Nej, ute det och var kör. förra gången. Åh, Oj. det är himmelstrona. Det är helt otroligt. Jag försöker bara se om det går att provocera. Jaha, jo. Eller hur? Det måste man göra. Ja, självklart. Ja, det måste man göra. Ja. Det är mitt jobb att provocera bilar. Det är ditt jobb att provocera lite. Ja. Bilar i alla fall. Ja, bilar. Du provocerar Oj. människor med. Ja, det har du rätt i. Bra jobbat, Polestar. Den här bilen känns faktiskt, om man brukar säga att en bil går som en strykjärn Ja. på vägen. Ja. Den här gör ju det, för den är så tung, men sen går den vansinnigt stabilt. Ja, den ligger bra till med den tiden också. Den är Den- typ topp 3. Den är väldigt snabb. Det är topp 3. Jag tror fan det är topp 3. Det är Efter- bara 2 Porsche före den tiden, tror jag. Faktiskt. Ja, det är jättebra. Nu ska vi testa Teslan också. Okej, nu sitter vi i Tesla Model 3 här och vi har slagit igång Track Mode. Vi har en härlig liten G-mätare och det går också att ställa in. Det här är Track Mode nummer del 2. Alltså Okej. uppgraderade versionen. Det är skojigt med Tesla. De uppgraderar ju allting hela tiden. Ja. Så nu kan man ställa hur mycket kraft som ska till fram med bakhjulen. Du kan ha ett drift mode också om du vill vara supertuff. Och Drift mode. ja, då släpper den loss lite grann och ska vi kunna helt enkelt sladda. Ja. Första känslan nu, om du jämför med Polestar, vad är då den? Första känslan är ju att Polestaren på bana var ju inte kanske... Det var kanske inte dens komfortzon, så att Nej. säga. Men det är kul att man kan ställa in så väldigt mycket och du kan hålla på och greja. Nu ska vi se om drift mode är inkopplat om vi svänger runt här. Ja. Och så runt. Och Och så gas. Nej. Nej. Jobbigt. Det är lite för mycket knappar och lite för mycket skit i de här jävla bilarna. Alltså på riktigt. Det här Den- är ju... den borde man faktiskt sitter ju och vara- blir irriterad. Så fort det är elbilar Ja, så ska jag du hålla på och tycker då är det jag krångla. som Vi ska- har ett system som men du bara det- fuckar upp. man måste alltid Jag blir ett jävla ändra galen på systemen. dig! Man måste ändra alla system ibland då och då, annars blir det tråkigt. Tap keycard and press brake to drive. Alltså det är så mycket. Nu ska vi se, har vi ett kort här? Ja, det där är hans busskort. Ska det behöva vara så här, Alrik? Kör bara.
Vi har ingen nyckel till bilen. Alltså, jag blir så jävla trött på det. Nyckeln! Det är ingen behaglig resa det här. Nej, Det kan jag inte påstå. De skulle behöva skåla de här stolarna lite mera. Jag vet inte, det är inte en jävla track mode-bil egentligen. Här. Nej, varför har man track mode? Varför har man track mode på en bil som inte är trackig? Alltså, fattar du vad jag menar? Jo, för den ska gå att drifta. Jag har driftat en sån här bil. Det var jättelätt. Ja, men det går ju inte nu som du märker. Nu sitter vi alltså i en helt vanlig Polestar Long Range, inte den här performance-versionen. Verkligen? Nej, vad Nu sitter vi i Teslan, som inte är performance, en vanlig Tesla. Som typ har 50 hästkrafter mer än Polestaren. Har den här 50 hästkrafter mer än Typ, Polestar? Tesla vill ju aldrig säga hur mycket hästkrafter de har i sina bilar. De är väldigt hemliga med allting. Men jag tror att den har lite mer effekt än Polestar och den är lättare. Definitivt lättare. Så att den här jämförelsen är lite mer fair kan man säga, för det är ungefär samma pris. Ja, prestandamässigt är det. Ja, samma pris ungefär, fast då, om man inte köper performance av Polestar, för då är den dyrare. Den här har en lätthet över sig, känner du det? Alltså Ja. den går mycket, mycket lättare. Alltså den går... Den här stör jag mig på något fruktansvärt, att det inte är något stöd för mitt högerbenet. När man sitter och gasar och kör lite aktivt, då vill man ha något att stödja. Men du har jättemycket muskler i benen, har du inte det? Jo. Jag försöker säga någonting vettigt för en gångs skull och så blir jag sågad här. Nej då, men det jag förstår. Den här är ju inte gjord som en barnbil. Stolarna är väldigt, väldigt mjuka och utan stöd. Ja, det är Hur samma, känns den då? Ja, men det är samma på performance-versionen. Det är inte mer stöd i den. Det känns som att den här ger lite mer snabb respons. Eller? Det är svårt. Den känns väldigt annorlunda. Den här känns mera tyglad. Den här är inte riktigt lika... Släpper det till oss hästkrafterna? Det känns som att det reagerar snabbare på allt du gör. Ja, det kanske det gör. Gör det inte det? Nej, jag vet inte fan alltså. Driving. Sport. Sport. Det är bra. Vill du ha styrning, sport eller standard eller komfort? Kör bara som det var. Är det här sportläget? Sportare. Är det sportläge på nu? Ja. Ja, bra. Så, nu har vi karta så vi kan navigera här. Svitar. Klara, färdiga, gå! Ja, den sticker iväg. Ja, den har lite mera puff i vägsättningen än Polestar. Ja, det var den. Konstig ratthållning av mig där. Men bra ändå på något sätt. Kom igen nu då. Den känns som att den håller tillbaka hästkraften. Ja, vet du vad? Det är en fördröjning varje gång man ska ge på gas med den här. Eller för att det är så mycket kraft som inte får komma ut. Ja, det är någon sekund där den liksom, ska du verkligen gasa så här, din dumma fan? Den här performance-versionen, den kan man ju ställa in mycket mer saker i. Och man kan fördela kraften mellan bak och fram motorerna och man kan bestämma också exakt hur mycket antislid ska vara. Men den här är liksom standard. Oj, jag sitter och sover! Din. Färdiga, gå! Okej. Där. Jag måste säga att den är lite så här jobbig att köra fort på ett sätt, för att det finns inga stöd någonstans. Ja, Det finns ingenting att stödja benen på. Alltså, förstår du, sådana grejer? Den känns lite mjukare i chassit. Ja, mjukare. Det känns som att den viker sig lite mera. Alltså, det känns som att Polestar har mera kraft i hjulställen, skulle jag säga. Ja, faktiskt. Oj, det har varit jävligt korkat. Det har varit ett fel spårval där. Väldigt fel spårval och väldigt understyrt. Ja, det blir inte varvrekord kan jag säga. Nej, det blir det inte. Smackidung! 44,59. En sekund långsammare. En sekund precis. En sekunds skillnad med samma hästkraftsantal. Och då vi måste faktiskt säga att det måste vara däcken. Vi ska kolla däcken exakt. Vilka däck det är, för jag tror att Polestar har finare sportigare däcken här. Men vi ska lite finare sportigare däck. Alltså mer grepp. Men jag tror också att chassit håller liksom, Jag ska köra några meter till för att kyla bromsarna. Håller ihop det här på ett bättre sätt. Den hade mer chassikontroll, tror jag, Polestar. Ja. Jag njöt mer av turen i Polestar. Men jag vet inte. Den här känns så här, man sitter och fladdrar med benen och ditten och datt. Det finns ingen... Här, vad fan är det här liksom? Det är mindre förarfokus någonstans här, men snabbare reaktioner.
Styrningen till exempel är kvickare. Alltså du har färre rattvarv mellan fulla hjulslag. Ja. Men jag tyckte den här understyrde mycket, mycket mer. Ja. I samma hastigheter. Och det är konstigt. Ja. För den har ju batterierna som sagt på samma sätt som den andra. Men en lägre bil bör vara bättre. Ja, Alltså, men jag tyckte inte den var det. Fast tittar du på mig för? Du ville säga något om däcken? Ja, det här är performance-versionen som vi kör här. Sportkontakt! Ja, de är 20-tummare får man när man köper performance. Ja. Och de är då 245, 40 är 20. Ja. Men Sportiga. förklara nu, för nu kommer folk som tittar på det här säga, varför kör ni performance-versionen av Polestar mot den vanliga versionen av Tesla Model 3? Men de här är ungefär samma hästkrafter, men Ja. den här är mycket dyrare nu. Performance-versionen av Tesla får man för samma pengar som den här. Ja, Så att, vad vill man ha? Alltså, ja. men det Men hästkraftsmässigt är de här mer lika varandra? Ja, därför kör vi de här just nu. Ja, Man kan välja om man ska köra lika hästkrafter ungefär eller om man ska köra i lika pris. ja, Nu blir det lika hästkrafter. ja. För då utvärderar vi mera prestandan. Och chassit och bla bla bla. Men Ja. vi måste titta på de här däcken. Det här är ju 18-tummare här. Eller hur? Ja, Det är det. den som följer med. 235, 45, 18. Inte riktigt lika mycket gummi. Så att där har ju Polestar en fördel förstås i handlingar. Och bromsar. Bodil, Svullo. Får de plats i nya Polestar 2? Vi demonstrerar. Upp! Så ja, precis. Hoppa in. De är så ivriga att åka. De är vana att bli lämnade. Ja, precis. Så. Man får in dem och matkassar Man faktiskt. kan stänga luckan också. De känns inte Ja, vi för. testar. Vi provar. Duckad Bodil. Så. Titta. Ja. Stoppa ner. Det är väldigt stort alltså. Stoppa ner hunden här. Ja, precis. Och stänger luckan. Fy fan. Ska vi ta loss det här då? Vi gör samma test här. Håll i den där stora buffen där nu. Håll i honom! Håll honom borta! Ta det lugnt! Svullo, ta det lugnt. Du ska få vara med. Du ska få vara med. Teslan är inte riktigt hundanpassad, Bodil och Svullo-anpassad. Det här är ju en vanlig sedanlucka, fast bilen ser ut att vara en halv kombi, eller vad heter Han är det? stark, hörru. Vad heter det? Ja, han är jättestark. Sedan. Han vill väldigt gärna åka Tesla Ja, däremot. han- Kan du hålla i Han är hunden? mer sugen på det än vad du är. Men det finns ju det här extra facket ner här. Så att det blir väldigt djupt. Så man kan stoppa ner hunden i. Här, vi stoppar ner det där, vi får se. Så. Extremt sugen på att Så. vara med. Nu får du ta. Men jag tror att... Nu får du ta. Ja, vi testar med båda då. Ska vi se här. Där ja. Ja, Åh, vad det bra. ser... Ja, det ser inte riktigt lika bekvämt ut. Och jag tänker att de blir väldigt upprörda om jag försöker stänga den här luckan nu. Ja, det tror jag också. Vi ska inte göra det va? Nej. Nej. Ja, Nej, du får köpa en Model Y som sagt. Om du ska ha. nu testar vi Model 3. Jag vet det, men det finns en annan version Ja, också. det finns ju också BMW X7 Ja, absolut. och Mercedes Men om man har... Maybach. Ja, precis. Nu testar vi Model 3 Ja, exakt, och det passar inte och hundar. den får underkänt i hundtestet. Jag förstår det. Ja. Nej, ja, du förstår det ja. Jag förstår det. Så, kom nu. Nej, vi måste köpa en större bil. Ja. Så, ut. Ska du lägga det där nu? Du trivdes kanske i den där lilla grottan. Herregud, du måste banta alltså. Nu ska vi kolla lite parallell important jämförelse. Framluckorna. Alrik, här får precis Frunkarna, ja. frunkarna. Här får precis sladden fast fram plats. Ganska lite utrymme. Här kan man lägga någonting om man känner för det. Jag vet inte om det kommer vara, om det blir blött och sladdarna, jag vet. Ja, Men det ligger finns, där. Det finns en plats här i Ja. alla fall. Här. Det Det här är bra mycket större. här är väldigt mycket större. Så att förpackningsgraden på Teslan är Ja, bättre. Tesla vinner frunkkampen. Sen så har vi fronterna. Jag säger, det är lite Porsche med den här lilla... Sluta sådär. jämföra dem med Porsche. Och där är mera Saab, mera stubbigt, mera starkt, stabilt. Lite Det är mer lite coolt svenskt. att de har gjort en grill fast det inte behövs en grill. Precis. Ja, men de har de har vi gjorde en luftutagare. praktisk jämförelse där nu och Tesla vann. Men det här är mycket sämre på Teslan. Ja, De här. dörrhandtagen är de är hemska. Ja, jag förstår inte hur man kunde komma på dem. Nej.
De är så att de ska vara annorlunda och så blir det sämre. Det Då här är är de här mycket bättre. Ja, mycket Utan bättre. någon som helst tvekan. Det var Porsche också lite bökig. Ja, Porsche var dåliga också. Ja. Men den här är bra. Ja, de är bra. Så har vi bagageutrymmet här. Bakkampen. Här får mina hundar plats. Det är alltid de jag har som mått. Jag vet. Inga problem överhuvudtaget. Högt, fint, bra, alldeles toppen. Och här kan du ha Hundmat. eller kassa. Det är typ Volvo-grej som är bra. Jaha. Alltså den är bra sätt att... Här har vi mer plats också. Det var en jävla massa plats. Det var väldigt mycket plats här. Ja, den var Men bra. den är typ 100 liter mindre plats totalt sett. Ja, Fast samtidigt så är det, sen är det bättre den här. Men exakt, om vi då går över hit. Ja. Här kan inte mina hundar sitta. Nej, det vet jag inte. Nej, det är klart man inte kan stänga in dem här. Nej, det går inte. Vi måste slänga in dem i en fritzelkällare. Du får köpa en Model Y som kommer sen. Det Ja, är den men här... nu jämför vi inte Polestar mot Model Y. Nu jämför vi Polestar mot Model 3. Ja, absolut. Jag sa bara att du får göra det, för då funkar det. Det här gör Ja. att den här bilen diskvalificeras för mig. Jag förstår det. Ja, och för alla med hund. Absolut, det kan det vara så. Om man inte tycker väldigt illa om sin hund, då kan den sitta här inne. Ja. Ja, Tyst och fint. ja. Men båda bilarna har faktiskt dålig bakåtsikt. Alltså det är lite ruta. Ja. Så man ser Men vi dåligt kollar bakåt. baksätet också då, när vi ändå är på Det ska vi hugget. göra. Jag tycker den här flärpen är så snygg. Performance. Hoppa in nu. Så. Ja. Så det är inte, så jag tycker det är ganska mycket så här att benen sticker upp. Benen sticker upp väldigt mycket. Ja, man får inte ner fötterna. Jag kan inte stoppa in fötterna under här. Jag kan ganska bra faktiskt. Men bekväm sits. Ja. Bekväm. Men man sitter inte riktigt bra. Vi pratade betyg förut. Jag måste ju omvärdera mitt betyg. Efter den här lilla Blev det rundan. så dåligt nu Ja, alltså? det var så jävla dåligt. Jag trodde att det var limo här bak eller? Nej, jag trodde att det här var som på Essen. Jaha. Att den var liksom halvkombi-aktiga. Men det var det Den inte. ser ut som halvkombi, men nej inte det. Nej. Nej. Eh, Okej, vi ska sitta i baksätet på Polestar också. Volvo-baksätet här. Jag kliver in här. Oj, där var det en kamera. Här var en kamera. Så kan det gå. Ja, men jag vill sitta. Ja, absolut. Du är välkommen. Oh! Alltså, visst sitter man... Men det var kort. Men det känns trängre. Det känns trängre, ja. Det här Jag är trodde inte det. mindre. Jag trodde inte det var så. Alltså, fötterna kommer in lite bättre. Men det känns kortare. Man känner sig mera instängd så här. Ja. Det var trängre det här baksätet. Det var förvånande. Man sitter högre. Man har bättre, tycker jag, sikt framåt. Ja, man har jättefin sikt ut genom det här stora taket. Men jag skulle säga att den har en fin, alltså, lätt rattmotstånd. Den är linjär, den är trevlig att köra. Alltså man gillar att köra den här bilen. Gör man verkligen det? Gör man. Det tror du bara. Nej. Ja, interiören har vi redan pratat om. Den är som den är. Ja, men den är bättre än... Ja, det var ju dumt att jag fick åka i veganbilen. Man hade ju kunnat gett mig in en mer köttätarbil. Alltså, känner du att du inte får... Känns det som en Volvo? Jag åker så sällan Ja, Volvo. det känns som en Volvo. Gör det? Ja, fast... Jo, det Kommer Volvo-ägare som har en V90 nu köpa en sån här istället? Ja, om man inte behöver hela kombi-klockan. Ja, absolut. Det men tror om man har en S60 då? Ja, men den här funkar ju för den lilla familjen, kan vi säga. Den lilla familjen. Ja, det är inte kombin, det är inte det stora. Och så kommer ju den här bilen, samma bil fast i XC40 Recharge. Men den kommer ju ha... Vadå Recharge? Ja, den kallas det. Alltså elversionen av den här XC40. Jaha. Det är samma bil som den här. Jaha. Ja. Och då heter den Polestar. XT40. Då heter den Volvo. Och så Volvo och Polestar gör elbilar båda två? Ja. Okej. Hur ska de hålla reda på det då? Va? Alla bilmärken kommer behöva elbilar. Jo, men jag tänker hur ska de liksom hålla isär dem? Alltså, Varumärkena, vad står Polestar för? Och vad Polestar står... ska vara sportigare, lite mer avantgarde, lite mer våghalsigt. Ja. Så gasar det där. Där, vad kändes det? Det var ganska bra. Ja. Det är bra tryck i den. Ja, det är klart det är bra tryck i den. Tack vare naturlig språkigenkänning är Polestar 2 den första bilen som verkligen förstår dig. Det står i Polestars pressmaterial. Ja. Och Känner du att den förstod dig? nej. Nej. Jag är ju jättemycket emot sån här röststyrning.
För jag tycker det funkar så dåligt så sällan. Och det är skojigt att de säger att en av de här köpskälen till den här, för det är det första som har Android-systemet med Google-assistent och alltihopa. Och det ska vara ett av skälen till att köpa den här bilen. Och att man ska vara lojal till varumärket. Hej Google, jag svettas. På webbplatsen 177.se säger de: den vanligaste orsaken till överdriven svettning är överaktiva svettkörtlar. Då svettas du mest på handflatorna, på fotsulorna eller i armhålorna. Jag trodde den skulle sänka temperaturen. Det trodde jag med. Överdrivna svettkörtlar. Du vet vad du har. Jaha. Kan man sköta några kommandon i bilen med det där? Okej, Google, sänk temperaturen i bilen. Okej, sänker temperaturen med 2 grader. Ho! Ja, bra. Så man måste säga rätt saker. Ja, men hur fan ska man veta vad som är rätt och fel då? Ja, men att du svettas kanske den inte... Ja, den förstod inte det. Hej Google, kan du spela lite popmusik? Okej, vilken app vill du använda? Jag skiter i vilket. Spotify. Förlåt, vilken app? Spotify. Absolut, jag ber Spotify att spela popmusik. Nu kommer det. Nu ska det bli spännande. Varför tog jag pop? Du älskar pop. Fy fan vad dåligt. Där kom det. Popmusik, popmusik. Ja, låten heter typ popmusik. Nej, nu åker vi dit för någon copyright-brott. Sluta spela musik. Google, sluta spela musik. Google, sluta! Okej, Google, stäng av musiken. Så man måste förstå den. Det är liksom det är inte så att den förstår dig, utan jag måste förstå den. Den verkar förstå mig bättre än dig. Ja, du är lite mer korrekt. Ja. Oh. Nu sitter vi i ett Model 3 här. Ja. Jag gillar ju... Model 3. Model 3. Jag tycker att den infotainment är ännu bättre. Den här bilen känns mer high-tech. Jag tycker den känns som att den har kommit längre fram vad det gäller teknikutveckling på Tesla. Jag gillar ju verkligen inte den här instrumentpanelen och det här, ratten och allt det här skiten. Men jag håller med om skärmen, den är bättre. Skärmen och körsystemen Ja, och... Jävla fan att de inte ska kunna... Alltså... Jag tycker det är konstigt när de kommer efter att de inte är åtminstone lika bra. Ja, jag tycker också det. Att de liksom, det känns som att de är tagna på sängen allihopa, vilket de inte borde vara. Det är de ju. Ja, men vad fan, Tesla har väl funnits i 130 år? Nej. I drygt 10 nu ska vi se. Nu håller vi på krock också. Ja. Vad tycker du om ratten? Jag gillar ratten, jag tycker den är nice. Hur fan kan du gilla en ratt? Ja, den är lagom stor, den är ganska fläskig att hålla i och den har de här knapparna i. Så man lär sig alltihopa efter. Fast jag vill ju ha en hastighetsmätare eller en head-up display helst. Ja. Men Tesla har väl sagt att de ska försöka dra Du, ner nu på satt ju vi kostnaderna. i någon form av vegansäten i Polestar. Polestar, japp. Men det här setet är ju mjukare. Men det här är ju bättre komfort. Lustigt nog är det nästan bättre komfort än den här, även fast det här är någon sån här performance edition. Ja, de här stolarna känns inte som performance-stolar. De känns som komfort. Och det var de verkligen inte. För på banan så får man ju runt som en tvålkopp. Yep. Den här bilen ska inte vara på någon bana överhuvudtaget. Men den känns rent spontant helt som idiotiskt att att ha en performancebil med en helt platt, med en platt stol. Ja, de menar det. Det var det dummaste jag har hört talas om. Det fanns inte en sån här swipning att man kunde ställa om stolarna. Nej, fan eller. Hur soppig tycker du att interiören känns? Helt så jävla hopplös. Den är mer avskalad. Men Fan vad trögstyrd den var. Det finns olika lägen på det. Jag släng på den lättaste. Driving går över. Comfort mode på steering. Så, nu fick du den. Varför ska man bara ha något annat? Ja, jag håller med om det. Jag tycker inte man behöver någon sån här sporttungstyrning. Det är helt värdelöst. Det är jättetramsigt ju. Ja, det är bara, man Och får ju så mindre biljäveln känsla också. Bromsar. Så, nu är det low på den. Men du vill ha fossilkänslan i din bromspedal. Jag vill ha en normal känsla. Vad krävs för att du ska köpa en elbil, Hans, i Tumba? Ett riktigt bra pris. Som vanligt. Vad skulle krävas? Nej, det är inte så jävla mycket som skulle krävas. Jag skulle kunna tänka mig att köpa en elbil. Ja. Jag har en elbil beställd, herregud. Den här konstiga Teslan.
Men jag är fortfarande, det betyder inte att jag är ett fan av hela den här grejen. Och jag gillar inte det här att de försöker få dem att vara så jävla sportiga fast de inte är sportiga. Jag gillar inte den här bilen som inte har någonting framför. Måste sätta sig och titta där för att se ett jävla blinkersen är på eller hastighetsmetaren eller skärmen. Ingenting framför. Ja, men man ser så himla bra ut, säger man då. Nej, men jag ser väl tillräckligt bra ut i en vanlig bil. Fan. Okej, vad händer i kroppen när du sätter i en Tesla? Frågar Henrik i Varberg. Jag sjunker ihop och blir lite kortare. Så här. Tappar du lite grann? Jag tappar lite. I din självkänsla? Ja, faktiskt. Ja, det var tråkigt. Nu ska vi se. Nu kan vi Cecilia A. frågar så här. Är elbilar osexiga? Ja. Varför då? Därför att de tror att de är sexiga och då är man inte sexig. Nej, det finns inget sexigt över den här. Den är ju, dessutom är den ganska ful. Nej, jag tycker den har lite Porsche-vibs faktiskt. Fronten här. Va? Jo, alltså jag tycker fronten har lite 911. Så här. Så går det jäkligt fort också. Ja, men det ger mig ingenting. Det jobbiga är att jag tror att det här är min favorit av de här två. Vilket gör lite ont i hjärtat. Ditt svenska hjärta. Ja, faktiskt. Jag hade velat att Polestaren, eller att någon kliver upp och liksom utmanar Tesla ordentligt. För just nu är Tesla bästa elbilen, verkar det som. Liksom. Alrik, fråga till dig då. Är Polestar bättre än Tesla? Jag skulle inte säga det. Nej. Finns det något med Polestar som är bättre än Tesla? Dig dit, my man. Ja, men det är den här att den känns mer som en vanlig bil. Om man vill ha vanliga bilar så känns den lite mer gedigen någonstans och lite mer komfortabel och lite enklare att smälta, för den här kräver ett vitt synsätt. Man måste liksom ta till sig de här grejerna som är lite annorlunda. Den här är mycket elbil och Polestar är mer en vanlig bil. Så att vill man ha vanliga bilar så är Polestar ett bättre köp. Okay. Men sen så är ju den här är bättre räckvidd, den här är snabbare, den här är skojigare att köra. Alrik, vad skulle få dig att välja en Polestar framför en Tesla? Idag. Ett bättre pris. Är det så jävla mycket bättre pris då? Nej, alltså hade den haft ett bättre pris hade det varit avsevärt billigare att köpa Polestar på en gång. Okay. För den är jättetrevlig att ha. Om den här kostar en 700, den här som vi sitter i nu. Vad skulle Polestar behövas kosta för att du skulle ha valt den istället då? Ja, men 100 under då, så då köper jag den på en gång. 600. Så 100 000 under köper jag Polestar på en gång. Men som det är nu så är den här mycket snabbare för samma pengar och skojigare. Och då var det ett enkelt val. Japp. Då ska vi försöka reda ut vilken av de här vi tycker är bäst. Polestaren var snabbare med ganska bred marginal mot vanliga Teslan. Absolut. Men vi kan nog gissa oss fram till att den performance-varianten av den är snabbare än den här. Exakt. För samma pengar så kommer vi åka snabbare i Tesla. Ja. Men så är det. Tidsbesparingar är inte allt här i livet. Nej, vilken skulle du välja? Alltså, vi säger så här, du får välja mellan den här, den där och performance-versionen av den där. Jag tar performance-versionen. Av de här tre bilarna skulle du välja Tesla performance? Okay. Därför att den har kommit längre som elbil. Och den har bättre räckvidd, den har framförallt laddnätverket. Alltså ska jag använda bilen och åka på resor, ska jag åka ut i Europa eller vad som helst, så är den här helt överlägsen. I och med att den här drar mer energi och inte har något bra uppkopplat nätverk, alltså laddnätverk. Däremot så gillar jag att den här kommer bli snabbare och snålare framöver, för likt Tesla så kommer de här kunna stoppa in, alltså ladda ner ny programvara. Det gillar jag. Så att de är på gång. Men säg ett par saker du gillar bättre med Polestaren och ett par saker du gillar bättre med Tesla. Teslan har du redan sagt. Ja, rullkomforten utan den här performance-dämparna, eller den är bättre, så den är tystare, man sitter bekvämare, den känns mycket mer välbyggd. Den känns mer vanlig, riktig bil. Den här känns Teslan lite lätt, lite smäckig. Lite smäckig, ja. Jag skulle välja Polestaren. Dels för min helt totalt självklara skälet att jag inte får in vargarna i Teslan. Idiotiskt att göra den sådär. När det ser ut som en halvkombi kan man lika gärna göra en halvkombi. Den borde vara en halvkombi. Ja, jättekonstigt. Ja, det borde den. Jag står inte ut med den här ratten och det i Teslan. Jag tycker den är jättefånig. Jag tycker det är kul att det här känns mycket mer på riktigt. Ja, den känns mer traditionell bil. Den är mer traditionell bil. Och så som jag använder en bil så är det skitsamma. Jag åker till affären och jag åker och tränar en gång i veckan. Och, jag håller med om att den här kommer räcka för 99% av alla människor hur bra som helst. Så att jag skulle välja Polestaren
Men jag vet inte om jag är 100% mogen för en elbil än. Förmodligen inte. Nej. Jag gillar hybrider. Det gör det. Ska vi prova en hybrid då? Ja, vi provar någon hybrid. Men som sagt, den här, alltså därför jag skulle ta den här också, det är för att den är ju så jäkla mycket snabbare. Alltså performance. Ja, alltså då får jag ju den här kicken att den verkligen går iväg ordentligt. Ja. Och så kan man hålla på att ställa in massa grejer. Man kan ställa in också hur den driftar och mycket kraft bakåt. Man kan leka med nödvändigt. Den är mer leksak, mer sportleksak faktiskt. Digitalt. Du kan stanna hemma och spela tv-spel istället. Vi ska köra tv-spel någon gång du och jag. Ja. Men det är väl bra att vi valde varsin. Ja. Då kan väl du hoppa in i din Tesla så hoppar jag in i den här. Och så säger vi att vi syns en annan vecka. Ja. Det blir inte mer så, ni får nöja med det här. Hej!